Yahushua Hamashiach, Jesus Kristus, han är hela mänsklighetens frälsare. För han kommer dra alla människor till sig, förr eller senare, himmel, jord eller underjord. Alla kommer böja sina knän inför Gud Fadern och Yahushua Hamashiach, hans son, och bekänna att Yahushua Hamashiach är Herre. Jesus Kristus är Herre, till Gud vår fars ära. Skriften säger att ingen som tror på honom ska stå där med skam. Så tro därför redan idag. Tro. Omvänd dig till Gud, vår far och hans son, Jesus Kristus. Tro och bekänn. Omfamna sanningen i Jesus Kristus namn. Yahushua Hamashiachs namn. Yahushua är livets ljus. Tro, bekänn. Yahushua Hamashiach. Han är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom Yahushua. Och Yahushua, han ska dra hela mänskligheten, alla människor, till sig själv. Det är Bibelns sanning. Amen. Halleluja. Evangelium, de goda nyheterna, är att Yahushua Hamashiach är världens ljus. Förr eller senare, himmel, jord, underjord, alla kommer böja sina knän inför Yahushua Hamashiach och bekänna att Yahushua Hamashiach är Herre. Jesus Kristus är Herre. Till Gud vår fars ära. Skriften säger ju att ingen som tror på honom kommer stå där på den dagen med skam. Tro därför redan idag.